Hej och välkommen till Hotspots. Världen är i en omformningsfas som vi inte har sett sedan Sovjetunionens fall. USA har regerat ensamt majestät som världens enda supermakt under en längre tid. Men är vi på väg mot en ny världsordning? Ryssland reser ur askan och flexar sina muskler i närområdet. Kina går från att vara ett land som enbart ville öka sitt ekonomiska välstånd till att aspirera på att bli världens nya supermakt. De arbetar för att expandera sitt inflytande politiskt, geografiskt, diplomatiskt och militärt. Vad kommer en ökande rivalitet mellan dessa länder att leda till? Och hur ska vi som land navigera i ett nytt geopolitiskt landskap? Till min hjälp att analysera dagsläget och den nya geopolitiska spänningen har jag Mike Winnerstig, enhetschef för den säkerhetspolitiska enheten på Totalförsvarets forskningsinstitut och medlem i den Kungliga krigsvetenskapsakademin. Jag är också Sven Hirdman, tidigare ambassadör till Moskva mellan 1994 och 2004. Sven har också arbetat på ambassaden i Peking under året 1972-76 och han är också medlem i den Kungliga krigsvetenskapsakademin. Sist men inte minst har jag Kristina Sandkläff, en av Sveriges främsta Kina-kännare. Kristina har tidigare varit säkerhetspolitisk analytiker på Försvarsmakten, jobbat som makroekonom med fokus på Kina på fondbolaget East Capital och verkat som marknadsanalytiker inom telekombranschen. Dagens program är del 1 av 2. Välkommen till ett spännande samtal. Hej och välkommen till Hotspot. Vi har Kristina Sandkläff här idag och Mike Winnerstig och Sven Hirdman. Jag tänkte om ni kan presentera själva lite kort bara. Vill du börja Kristina, vem du är och vad du gör? Ja, tack så mycket för att jag får vara här. Jag håller på med Kina, det har jag gjort de senaste 30 åren. Jag började läsa kinesiska i Lund och har en bakgrund där jag har jobbat både inom näringsliv och förvaltning kan man säga, eller statlig verksamhet på Försvarsmakten. Och nu är jag oberoende Kina-analytiker, brukar jag försöka kalla mig själv för. Hur oberoende man kan vara, men försöker i alla fall. Mike? Ja, jag är just nu då, sedan 3 år tillbaka, knappt chef för den säkerhetspolitiska enheten på FOI, Totalförsvarets forskningsinstitut. Men jag har en bakgrund då, motsvarande Kristinas, fast med USA. Jag har sysslat med amerikansk utrikes- och säkerhetspolitik i ungefär 30 år också. I alla fall sedan slutet på 80-talet. Och Sven, du är ju här för andra gången. Just det. Ja, jag är pensionerad ambassadör. Jag har bland annat varit ambassadör i Moskva i 10 år, men jag har hållit på med Ryssland i 60 år. Drygt 60 år, sedan 58. Men även med Kina. Jag tjänstgjorde i Kina 4 år under kulturrevolutionen och tjänstgjort en massa andra poster. Och allmänt sysslar med säkerhetspolitik, svensk säkerhetspolitik, utrikespolitik och mycket Ryssland förstås. Mm. Ämnet för idag, det är ju att vi ska tala om det nya geopolitiska läget mellan dessa 3 giganter, USA, Ryssland och Kina. Och ni är ju varken expert på de här olika länderna och jag tänkte att ni ska få berätta lite grann vilka stormaktsambitioner varje land för sig har och vem man vill vara på världsscenen. Och jag tänkte Sven, skulle du vilja börja med Ryssland och kanske lite berätta? Ja, jag får börja lite mer övergripande för att sätta in hela det hela geopolitiska sammanhanget. Mm. Sen blir det säkert mycket livlig diskussion här både med Mike och med Kristina. När man tittar på läget nu i världen så tycker jag väldigt, och just på förhållanden mellan Ryssland och USA och Kina, i vilken ordning man nu vill ha, så tycker jag en väldigt bra utgångspunkt i en bok av en herre som säkert känner till, nämligen Paul Kennedy. Och boken han skrev för 20 år sedan hette The Rise and Fall of the Great Powers.
Och den ledande tanken där är det att när du har ett imperium som har tillkommit under ett antal år, romerska imperiet, bysantinska imperiet, brittiska, franska och så vidare, så hamnar de här imperierna förr eller senare i en situation av imperial overstretch. Alltså man utvidgar sig, man lägger under sig andra områden, man måste försvara sina gränser och sina allierade, och det blir till slut för mycket. Och då blir det någon slags implosion. Man får dra sig tillbaka. Och det kan man, om man tittar på de här gångna imperierna, så har det hänt med alla de romarna och ottomanerna och eller osmanerna och engelsmän och fransmän. Och jag skulle säga att vi nu är i en situation, och ja, det senaste exemplet är förstås det sovjetiska imperiet som imploderade 1991. Och jag skulle säga att USA nu står på gränsen, alltså. Man har nått toppen och man kanske kommer att gå tillbaka. Och det intressanta är vad som händer under den där tillbakagången, va? Sverige var ett slags imperium, stormakt i 150 år från 1570 till 1790. Och sen tog det oss ungefär 100 år för att anpassa oss till mindre status. Under tiden hade vi då tre krig med ryssarna som gick illa. Engelsmän och fransmän, de förlorade stormaktsstatus i samband med andra världskriget. Och sen tog de det för engelsmännen ungefär 50 år. Och det gjorde de också dumheter, gick in i Suezkriget. Fransmännen har inte riktigt fattat att de har blivit en mindre stormakt. Och under tiden så har de också ställt till med massa bråk i Indokina, i Nordafrika. Ryssarna, de har hållit på nu i 30 år och försökt anpassa sig från 1991 till 2021. Och de har också då haft sån här, kan vi säga, supermakts- eller stormaktsabstinens och gjort fel, massa felsteg och skjutit sig i foten, va? Georgien och Ukraina är exempel på det. Och jag skulle säga att du kan nästan säga samma sak om USA, som har varit inblandad de senaste åren i rätt många onödiga krig, Irak och Afghanistan och sånt där. Va? Så det är en synpunkt jag har. Den andra synpunkten är, som jag tycker är rätt intressant, är att under det kalla kriget så talar man då, ja, ideologisk motsättning, kommunism och demokrati eller marknadsekonomi. Nu har vi, tycker jag, och jag undrar verkligen vad Mike och Kristina säger om det, jag tycker man kan se en ny, så att säga, konstlad ideologisk motsättning mellan, ja, någon slags öst och väst. Och du kan se det i orden här, alltså på amerikansk och EU-sida så talar man nu om, som det heter, the rules-based international order. Det är nyckelord, the rules-based international order. Medan ryssar och kineser, de talar om någon slags traditionell folkrätt. Och om du tittar då och försöker tolka vad som menas, så när amerikaner och europeer talar om the rules-based international order, vad menar de då? Ja, i sak, det är amerikanskt ledarskap, det är transatlantisk gemenskap, det är EU-solidaritet, det är mänskliga rättigheter, det är sanktioner mot de som tycker annat. The rules-based international order. Medan ryssarna, traditionella, och även kineserna, de talar om FN, FNs säkerhetsråd, råd, stadgan, mycket sådär formalistiskt. Så vi får, det är på något sätt två olika ideologiska eller värderingsläger. Jag tycker det är rätt konstlat och det finns en cynism hos bägge parter, vilket jag tycker är intressant att försöka penetrera. Man ser ändringar här. Det intressantaste är, och det får Mike komma in på den amerikanska sidan, där det finns en livlig debatt i USA nu om den här the wars forever policy. Ska vi fortsätta att kriga och kriga hela tiden? En mycket livlig akademisk diskussion. Och vi får se var den hamnar. Så att det där tycker jag tycker är intressant. Alltså, å ena sidan en retorisk värderingspolitik och å andra sidan en retorisk intressepolitik som lite står mot varandra, va? Det är också intressant om man tittar här på USA, så jag kom in här på Mikes område, men tittar du på USAs förhållande till Ryssland, så tycker jag man grovt kan säga nu lite grann att den ryska eller amerikanska utrikespolitiska förhållandet till Ryssland är ganska moderat, alltså återhållsamt, medan den amerikanska militära eller försvarspolitiska förhållandet eller agerandet mot Ryssland är rätt offensivt. Tittar du däremot på det amerikanska förhållandet till Kina, eller
attityderna så ser du en väldigt offensiv politiskt förhållande från USA gentemot Kina, medan de amerikanska militärerna är rätt återhållsamma. Det är också, tycker jag, intressant, som är värt att diskutera. Ryssarna, eftersom du frågar mig vad tycker då ryssarna? Ja, de tycker ju att de är inringade av fientliga krafter i väst. Va? Mm. Det kan man ju säga att det är de inte, men det är vad de tycker. Och det leder ju då till att när de har den här inringningskällan så tycker de att de som då de här duktiga ungdomarna i Moskva och Petersburg som är ute och demonstrerar och alla andra aktörer, de blir inför den här ryska säkerhetstjänsten och Kreml, de blir någon slags femtekolonnare som håller på fienden. Då. Och det är ju naturligtvis dumt och sånt, men det är så de agerar. Och vill man nu få Ryssland att föra en bättre politik så krävs nog en annan politik från västs sida, men vi kan återkomma till det. Ja, sen det här med toppmötet. Om några timmar börjar ju toppmötet mellan Biden och Putin. Och vi får ju se hur det går. Jag är ganska positiv. Alltså jag tycker det är väldigt viktigt att det äger rum. Det är verkligen betydelsefullt. Jag tror de kan komma överens om något när det gäller så kallad strategisk stabilitet. För bägge sidor har nog en känsla att den här militära spänningen och konfrontationen har gått för långt. Det kan bli farligt. Det är bäst att vi backar lite, va? Och något som inte har noterats, åtminstone inte i svensk press, är att utrikesminister Blinken för några dagar sedan skickade ett gratulationstelegram till ryssarna med anledning av ryska nationaldagen. Det förvånade mig storligen. Så att det finns lite spänning. Ja, möjligen. Vi får väl se. Va? Mm. Och sen Kina. Ja, Kina är en helt annorlunda stat. Kina är inte imperium. Jag tänker att Kristina kan få svar på Kina. Men ska vi börja med Mike? Nu har ju Sven tagit mycket upp här kring USA, hur han ser på USA. Och USA har egentligen, om man går långt tillbaka, varit ganska isolationistiska egentligen och dragits in i, av olika anledningar, in i att bli imperium eller finnas överallt. Vad är Amerikas ambitioner? Vem vill man vara eller fortsätta vara på världsscenen? Ja, ska vi gå långt tillbaka i historien så kan man säga, eller ska vi titta översiktligt på den amerikanska historien sedan första världskriget, så kan man säga att isolationism i någon normal mening, det har inte varit dominant i USA förrän, eller senast det var en fråga som spelade roll, var på sin höjd på 30-talet. Liksom. Det är ganska länge sedan. Och man förlorade ju isolationisterna i USA, de som då kallade sig America First-rörelsen till exempel, de förlorade ju den debatten väldigt hårt naturligtvis när man blev angripen av japanerna 41. Man ska ju komma ihåg, och det gillar inte amerikaner att bli påminna om alla gånger, att USA faktiskt var neutralt i 2 år i det andra världskrigets inledningsskede. Man ville stå utanför från början, men man kunde inte det. Man blev angripen och hade ju redan i praktiken blivit angripen även om Tyskland var, men det var på Atlanten och så. Men det hindrade inte att det var 7 december 41 med angreppet på Pearl Harbor som man verkligen blev indraget i krig. Men tittar vi på amerikansk efterkrigshistoria då, så är det ju lätt att se att USA utan minsta problem blev den stora supermakten då, några år efter andra världskriget, fram till att ryssarna sprängde sina första kärnvapen i början på 50-talet, så var USA helt ohotat av alla. Man hade kärnvapen, man var världens största ekonomi. Jag tror man ensam stod för ungefär 50% av den globala BNP:n till exempel på början på 50-talet. Jag har inga exakta siffror, men det var den storleksordningen i alla fall. Industrin var oskadad i allt väsentligt. Man hade lätt kunnat ställa om från krigsproduktion till civilproduktion och sålde och byggde och tjänade ofantliga mängder pengar under många år. Sen med den sovjetiska tillväxten då på den militära sidan, inte minst väl i kärnvapen som sagt, men även annat, så blev man en av de två polerna i det kalla kriget. Och man var inte jämställd med Sovjetunionen när det gäller ekonomi någonsin. Man var alltid överlägsen. Men på den militära sidan var man inte det, utan där fanns det en paritet som diffade lite under årtiondena. Men på 70-talet exempelvis så gick ju Sovjetunionen om vad gäller kärnvapen och utplacering av kärnvapen. Vi hade då efter detant, alltså avspänningsperioden i början på 70-talet, en serie händelser som ökade konfrontationen drastiskt.
Och den slutade ju då med 80-talets utveckling där man från amerikansk sida, särskilt under Reagan-administrationen, gjorde allt man kunde för att underminera Sovjetunionen, för att få hela den sovjetiska modellen att kollapsa på olika mer eller mindre diskreta sätt. Inte militärt då, men man stödde oppositionsrörelser, inte minst i Polen. Man bedrev en intensiv propagandakampanj mot Sovjetunionen som system och som imperium. Och det var ju något man var väldigt framgångsrik i. Det sammanföll givetvis med Gorbatjovs reformprocesser. Så att det är alltid svårt att se vem som var den avgörande frågan, den avgörande faktorn här. Men USA hade en betydande roll då i Sovjetunionens fall, helt enkelt, hur man vrider och vänder på det. Och det här ledde då i USA till en väldigt stark övertygelse om att man vann det kalla kriget. Nu gäller det att liksom skörda frukterna av det genom att inrätta en ny demokratisk, liberal, västlig världsordning som i allt väsentligt då gick enligt amerikanska ideal och intressen. Liksom. Det är ju alltid så med stater att man har både en idealistisk och en intressedriven politik. Det gäller Sverige också för övrigt. Det vet Sven allt om, vågar påstå. Och det finns politiker då som retoriskt betonar den ena eller den andra av de här. Man har höga värden ideal och man har materiella intressen. Och ibland sammanfaller de. I bästa fall gör de ju det hela tiden. Men ibland gör de det inte. Och då får man då kompromissa i ändra spåret. Liksom. Och det som hände då efter det kalla kriget var att USA på nytt, precis som läget var efter andra världskriget, blev den enda supermakten, den stora hegemonen, liksom, som inte hade någon som helst like. Och det har man, vågar påstå, egentligen fortfarande inte. Även om nu både USA, både Ryssland och Kina har hotat USAs maktställning, så är det fortfarande så att USA står för någonstans mellan 35-40% av de militära utgifterna i världen och har en korresponderande militär förmåga. Man står för, om jag minns rätt nu, åtminstone 20% av den globala BNP och man är bara 5% av världens befolkning. Va? Så att man har en mycket högre andel av både BNP och militär förmåga och en massa andra makt- och materiella resursområden så att säga, än vad man skulle ha om man bara var proportionell till befolkningsmängden kontra världen i övrigt. Så att det finns fortfarande idag inget land som är i närheten av att vara på USAs nivå på en massa viktiga områden. Kina har då en, om jag det här kan Kristina mycket bättre än jag, men om man räknar om ekonomin i PPP, alltså Purchase Parity Power, alltså köpkraftsindexerat, så är nog den kinesiska ekonomin större idag, men den är inte det i reella termer än. Va? Den håller på att gå om, kommer att gå om säkert om 50 år. Eller 28 vad räknar man? 2028. Ja, 30 sa man innan coronan. Ja, men säg inom 10 år då, så har vi i alla fall säkrat det. Och det beror helt enkelt på att kineserna är 3-4 gånger fler än vad amerikanerna är. Och så fort en kinesisk standardarbetare blir hälften så produktiv som en amerikan, så kommer den kinesiska ekonomin att bli större även i reella termer. Vilket sen kan omsättas då naturligtvis i militärmakt också. Men det där är en långsiktig process. Och kineserna har ju rustat upp dramatiskt nu på en massa områden, inte minst det marina. Men man är fortfarande inte nära när USA vågar påstå. Så därmed håller jag inte med, såklart, Svens uppfattning om att USA har peakat som imperium. Det har man inte. Det kommer att dröja länge innan man gör det. Men däremot så är det inte så att man kan behålla sin ohotade unipolära position. Den har man i praktiken redan backat ifrån. Tittar vi på vad som hänt de sista åren då, så är Trump en spännande figur, därför att hans politik eller resultatet av hans administration var inte isolationistiskt heller. Va? Man drog sig tillbaka med vetligt från ett enda område, nämligen norra Irak och delar av Syrien då, där man hade en mindre mängd trupp. Och det blev det mycket bråk om, men man har inte dragit sig tillbaka någon annanstans ifrån. Man har flyttat fram sina positioner i Europa på begäran naturligtvis då av de central- och östeuropeiska länder som vill ha skydd mot Ryssland. Det är det hela den här saken handlar om. Det är inte på grund av USAs geopolitiska vilja som man har närvaro nu i Polen, utan det är för att polackerna vill att USA ska vara där så mycket som möjligt. Eftersom man i polsk historik då har väldigt dålig erfarenhet av Ryssland och man ligger väldigt nära Ryssland. Nu är visst en Vitryssland emellan, men det vet vi inte hur länge det var, om jag ska vara fritt. Så Trump gjorde inte det som han trodde att han skulle göra, nämligen att dra sig tillbaka överallt ifrån. Det fanns ett område där man verkligen drog sig tillbaka. I övriga fall, inklusive i Kina då, så har man varit avsevärt mer offensiv. Jag håller med Sven om att man inte utmanar Kina militärt mer än nödvändigt. Men man har å andra sidan då
ökat en massa fokus. Pentagon omfokuserar nu i väldigt stor utsträckning på Asien med tonvikt på Kina. Liksom. Och det innebär inte att man kommer anfalla Kina på något sätt, men man vill hålla garden uppe mot det, vad man ser som expansionistiskt Kina. Nu har ju Biden inte suttit så länge vid makten än, som bekant. Han har satsat på två saker också som ligger väldigt väl i linje med tidigare amerikansk politik, alltså före Trump. Nämligen ett återskapande av amerikanska allianser, inte bara NATO utan även allianserna med en massa länder som man har i Asien, inte minst. USA har militära allianser med ett 60-tal länder, så att NATO är visserligen hälften av dem, men det är inte alls allt. Australien, Kina, Sydkorea är de viktigaste i Asien då, till exempel. Och där håller man nu, Indien är inte en allierad till USA, men man håller på att jobba mycket med Indien och Australien och Japan för att också bidra till en containmentpolitik, om man kallar det, alltså en inringningspolitik. Det som kallas av... Quad, eller? Ja, men precis. Mm. Och den är ju en del då av den större amerikanska containmentpolitiken gentemot Kina. Containment är ett ord från det kalla kriget, där man skulle hålla inne Sovjetunionen, liksom, dämma upp liksom, den ryska makten inom en mur. Men den övergår man ju som sagt då i viss mån på 80-talet när man blev mer offensiv och ville underminera Sovjetunionen mer än vad man hade velat tidigare. Så om man har någon chans i det kinesiska fallet vet inte jag. Kina är ju också, precis som Sovjetunionen var, en diktatur, och där finns det ju alltid en viss spänning, ett spänningsförhållande mellan ledarskiktet och folket. Men det var ju många som trodde att Sovjetunionen skulle vara för evigt, vilket det absolut inte gjorde. Men det kinesiska läget är annorlunda, och Kristina kommer hit och prata mer om det. Men vad jag tror händer nu är att Biden som demokrat, och demokraterna har alltid varit de som traditionellt tidigare varit mjukast mot Ryssland till exempel. Även under det hela kriget så var så demokraterna i USA det parti som hade den liksom mest konciliatoriska eller liksom mest fredliga och förhandlingsorienterade linjen gentemot Ryssland. Medan däremot efter det kalla kriget så tyckte nog åtminstone ryssarna, när Sven ville mer, att det var demokraterna som blev jobbiga, för de började då prata om det här med mänskliga rättigheter och sånt som har att göra med, det var ju demokratiska partiet under Bill Clinton när han var president som drog igång NATO-utvidgningen mot östliga länder, va? Polen, Ungern, Tjeckien först och sen Balter och alla andra under 2000-talet. Så den synen är intressant. Ryssland har man under många år, för att avsluta lite här nu, hur man ser på Ryssland respektive Kina. USA har under det kalla kriget inte tagit Ryssland på något större allvar. Ryssland var inte Sovjetunion längre, och det var Sovjetunion som var dåligt. Ryssland borde då bli en bra stat. Många i USA drev ju linjen att det inrikespolitiska systemet är en stat som avgör dess utrikespolitik, och förändras det inrikespolitiska systemet till det bättre så borde även utrikespolitiken förändras. Men då missar man att det finns geopolitiska fundament, så att säga, i varje lands utrikespolitik som är baserat på vad man finns någonstans, helt enkelt. Man är för en viss politik som är relaterad till där man ligger. Så, eller där man finns geografiskt då. Och det gjorde då att det blev en motsättning ganska snabbt i alla fall. Inte minst med tanke på NATO som ryssarna av tradition inte gillar. Men också därför att amerikanerna inte förstod att nu borde ju ryssarna vara sympatiska och snälla och positiva här, när de inte är kommunister längre, inte är sovjetiska längre. Men så var det inte, va? Och den där motsättningen har ökat drastiskt. Få i USA tar Ryssland på samma allvar som man tar Kina på allvar numera. Men det finns många som inser att de ryska kärnvapnen, som är ett arv från den sovjetiska tiden, fortfarande ett stort problem. Den ryska moderniseringen av krigsmakten är också ett stort problem. Och framförallt hotar då Ryssland med ena mellanrum andra länder i Central- och Östeuropa som nu USA är allierat med, och då blir det automatiskt problem mellan USA och Ryssland. Kina är ju en nu betydligt större bogeyman, om vi säger så, ett spöke som har växt upp snabbt. Kineserna är många, de är oerhört produktiva, de har byggt upp hur mycket som helst i termer av industri till exempel, och den går ju då att använda med militära ändamål. Och man har en allt ökande grad aggressiv eller åtminstone offensiv utrikespolitik. Så att Kina har ju ökat dramatiskt i då amerikanska kommentatorers ögon som det enda stora hotet. Och det har lett till, och det jag tror Sven också antydde, att det finns en debatt i USA att man borde satsa på hotet från Kina och tvärtom då göra Ryssland till en partner mot Kina. Men det har ingen administration omfattat. Det finns ett antal debattörer på den akademiska sidan som har den linjen, men den har inte fått någon genomslag. Jag tror att Sanna Rösling. Bra, tack så mycket, Mike.
Kristina, du är ju expert på Kina. Vem vill Kina vara på världsscenen? Vad är deras ambition? Ja, den främsta ambitionen skulle jag säga är att man vill återta sin rättmätiga plats i världsordningen. Kina heter ju Zhongguo, det vill säga mittens rike på kinesiska, och man ser sig verkligen själva som mittens rike. Och därför vill man få tillbaka den plats som man hade innan då västermakterna kom och betedde sig illa i Kina med imperialism och så vidare. Och Kina var ju redan innan västvärlden eller västmakterna kom dit, så var man redan innan på dekis. Men framförallt så det här, man har väldigt mycket resentiment nationalism, alltså att man är väldigt stolt över sin gamla historia och man ska väl återta den platsen som man hade förr i tiden för några hundra år sedan. Och den här världsordningen som man eftersträvar är ju då en sinocentrisk världsordning där Kina står i centrum. Men dock så har man ju då lärt sig av den gamla Deng Xiaoping som menade att man skulle bida sin tid och inte visa sin kapacitet utan ligga lågt. Och under tiden som man bidade sin tid och höll sig lugn så skulle man bygga upp sin kapacitet för att sen kunna liksom komma fram och ta för sig mer och mer. Så därför så säger Kina hela tiden nej, nej, vi är inte intresserade av att bli någon världshegemon som USA ändå är och gör anspråk på att vara, utan vi är bara liksom ett vanligt land, vi är många, men vi är en del av tredje världen och vi är liksom storebrodern till andra utvecklingsländer. Man lyckades ju till exempel få ner då kraven på koldioxidutsläpp med motiveringen då att ja, men vi är ett u-land, vi kan ju inte tvinga oss att minska på, då blir det ju ännu mer fattigt och det och så vidare, fast de kanske egentligen hade kunnat göra det. Så det handlar väldigt mycket om att man vill återta sin rättmätiga plats i världsordningen. Det handlar också om att man vill påverka den nu existerande världsordningen i form av multilaterala institutioner. Som till exempel så försöker man påverka normerna inom världsordningen. Man talar om att man vill demokratisera FN till exempel genom att man då lierar sig med andra vänner i Afrika framförallt, då blir det ju en det låter ju väldigt bra, men ifall man tänker efter ett land, en röst och hur många demokratier finns det i världen, så är det tyvärr så att vi har inte så jättemånga demokratier i världen. Det finns ganska många icke-demokratier i världen och de röstar gärna med Kina. Och man samarbetar också ganska mycket med Ryssland, det kanske vi kommer komma in på här på nästa avsnitt om. Just att liksom, ja, försöka omdana, man arbetar inom områden som framförallt handlar om att motverka då västvärlden. Man talar också om att västsystemet är otidsenligt och hur ser FNs säkerhetsråds permanenta medlemmar, varför sitter då Frankrike, som Sven talade om här, varför sitter Frankrike och Storbritannien där när det finns ju andra länder som kanske borde sitta där som har fler invånare och så vidare. Så att de har väldigt mycket som de håller på med, och jag tror att det är väldigt viktigt för att förstå vad som händer i världen när det gäller Kina, att man faktiskt tittar på Kina, både vad de gör idag, vad de säger, men också hur de agerar. För att vad de säger är att du till exempel tittar på de här nya sidomvägsprojektet, då kan man tänka att ja, men ifall man bara läser allting som står, då är det ju världens fredsprojekt. Mm. Men egentligen så kanske det är så att de håller på att bygga upp baser, då marina baser på olika ställen via hamnar och så vidare, som de investerar glatt i. Och ja, det finns mycket som de vill göra. De har ju målet är ju till 2049 så ska Kina vara en världsledande högteknologisk industrination som är då världsledande även, som ska vara världsledande militärt, säkerhetspolitiskt och ekonomiskt. För troligen så går de ju om då USA när det gäller real BNP, men det är inte BNP per capita utan det är BNP, total BNP då, till kanske 2028, 2030, någonting i den stilen. Vi vet inte riktigt ännu när exakt det sker. Men tidigare har man sagt 2030, men sen efter coronan när alla andra länder har liksom drabbats ganska hårt ekonomiskt av det, så medan Kina har varit hyfsat
ja, det är ju de som har exporterat alla vår munskydd och säkerhetsskyddsutrustningen, så de har tjänat mycket pengar på det här. De hade ju säkert tjänat mer pengar på att det inte var corona, dock ska man kanske ändå säga. Men så att det handlar väldigt mycket om att återta sin plats i den stora i världsordningen helt enkelt. Bra, ni har lagt en rejäl grund här, ni tre, kring vilka ambitioner man har. Och utifrån ambitionen, kanske framförallt USA och Kina, så uppstår ju också en väldigt kraftig rivalitet mellan dessa länder. Och jag låter ordet vara fritt här nu. Vilka områden ser ni den här rivaliteten manifesteras i? Alltså, om vi tittar på diplomatin eller det ekonomiska området eller när det gäller information och propaganda. Vad har ni för tankar kring det? Får jag först fylla i lite om den ryska politiken? Ja. Jag sa inte det inledningsvis för att skapa lite bättre förståelse för det. Och då är ju bakgrund, man kan ju bottna i det här, att Sovjetunionen kollapsade. Och varför kollapsade Sovjetunionen? Och det finns många teorier. Ja, det var upprustningen och det var oljan och det ena med det andra. Jag skulle säga att det imploderade därför systemet fungerade inte. Det kunde inte tillgodose medborgarnas behov. Och det sa redan Gorbatjov, sa det 1985. Så här kan man ju inte leva. Det fungerade inte. Sen blev de då ett nytt land, det blev Ryssland. Och då är det viktigt att konstatera att ryssarna känner sig som europeer. Jeltsin och kompani, vi är europeer. Nu ska vi in i den europeiska gemenskapen. Och sen uppstod en rätt stor besvikelse på 90-talet att man togs inte emot med så varma känslor på den andra sidan. Det dröjde 5-6 år innan man fick komma med i Europarådet. Det dröjde 10 år eller så tills man kom in i G8. Det dröjde 18 år tills man kom in i WTO. Och det berodde naturligtvis på vad som skedde på rysk sida. Man gjorde massor med misstag och inrikes- och utrikespolitiskt visst. Men ur deras egen synpunkt så var det denna vilja att komma med. Man blev inte mottagen. Och sen då någon gång 2007 när Putin var vid makten så började han säga ifrån. Vi accepterar inte att behandlas som någon slags underdogs här, att under den amerikanska supermaktsledningen. Vi har våra intressen, vi har våra red lines. Och vi kommer att reagera om ni inte tar hänsyn till våra intressen. Ni vill inte ha oss i er gemenskap. Okej, då ska vi klara oss själva, men vi har våra gränser. Och det sa han mycket tydligt 2007 och det är den politik de har följt sedan dess. Och de har röstat upp och de kör sina traditionella värderingar och de kör sin propaganda och det ena med det andra. Och det är en del i detta politiska spel och det blir förmodligen inte någon större ändring i detta. Även om Putin avgår här om några år, det blir någon inledning. För att man har nu så att säga bottnat på en annan plats. Det är ju tragiskt skulle jag vilja säga att det är så dåliga relationer mellan västvärlden och Ryssland. Då kan man säga att ja, det är ledarna, det är Putins fel eller det är någon presidents fel. Men det finns ju folk. Jag menar, i Ryssland är det 146 människor, miljoner människor som gärna som vill umgås med västeuropeer, vill resa dit och sådär. Man hade många förhandlingar med EU om visumfri resande, om frihandel och så vidare. Och det blir inte mycket av det. Och likadant, de flesta ryssar älskar ju egentligen Amerika. Men det har gått i stå. Och nu får man se om man kan komma ut ur det här. Och tittar man då till framtiden, alltså, nuvarande läget är ganska så militariserat. Det har ju varit en rätt häftig upprustning på rysk sida, ännu mer på amerikansk sida. Till och med engelsmännen ökar antalet kärnvapen de kan tänkas ha. Ja, Kina har väl världens största örlogsflotta numera och så vidare. Så det är en riktig militarisering. Jag tror möjligen, men nu är bara jag ute och gissar, att den här militariseringen har gått för långt och det är inte det som kommer att avgöra de framtida förhållanden utan det som egentligen både Marco och Kristina varit inne på, det är andra faktorer. Det finns en demografisk faktor, alltså det kinesiska folket är trots allt fortfarande världens största folk även om indierna tävlar. Den demografiska faktorn är väldigt viktig. Med 1,3 miljarder invånare.
även i USA. En stor, vad är det? 300-350 miljoner. 330. Ja. Där finns det ju dock ett intressant problem på amerikansk sida. Det är ju den etniska dimensionen. Alltså Amerikas folk håller på att ändra sin sammansättning. Sven, jag tänker kanske komma in på det del två här. Ja. Men då, och det är lite ont om tid, så jag tänker att vi ska släppa in här också. Jag skulle säga att de framtida problemen, om talar om det, det är demografin, det är teknologin, och det är vad är det mer? Demografi, teknologi och naturresurser. Alltså ryssarna sitter ju, även om de inte har den bästa ekonomin, så sitter de på ofantliga naturresurser. Mm. Så det är det som blir av, inte den här militära kapplöpningen som nu pågår. Mm. Vad säger ni andra? Vad går rivalitetens skiljelinjer åt, och hur ser konfrontationen ut mellan dessa tre kombatanter, eller vad ska jag kalla dem för? Ja, ska jag fortsätta här, för jag måste avlägsna mig om en stund då. Så men vi börjar med Ryssland. Jag menar, problemet, jag tror jag tycker Sven identifierar problemet väl från ryssarnas synvinkel, men problemet är att det är en dubbelsidighet i det här hela tiden, och Ryssland blir bemött på det sätt som omvärlden tycker att Ryssland förtjänar i någon mening. Och om det då i den här traditionella ryska politiken innebär och ingår att man ska ha militär handlingsfrihet mot sina mindre grannländer till exempel, vilket är definitivt en historisk del av den ryska utrikespolitiken, så blir folk i de här mindre grannländerna nervösa, och då vill de lösa detta problem genom att alliera sig med större makter en bit därifrån som kan hjälpa till att skydda dem mot ett eventuellt framtida offensivt, aggressivt Ryssland. Det är jätteenkelt. Det är alltså samma geopolitiska faktorer som har varit igång i världen i hundratals år. Så det är inte alls konstigt att ryssarna inte blev inbjudna till ett antal organisationer och sånt på 90-talet och 00-talet och så där. Det hade också att göra med att Ryssland i allt väsentligt var oreformerat. För det var ju väldigt många ur den gamla maktapparaten som fortsatte i den nya och blev direktörer eller säkerhetschefstjänster eller motsvarande. Det skedde ju inte någon systematisk utrensning av KGB och sovjetbefattningshavare i den ryska federationen efter kalla krigets slut, utan det var ju i väldigt mycket, Putin är ett bra exempel på det själv, samma människor som fortsatte, i motsats till hur det var då exempelvis i Tyskland efter andra världskriget. Så där tycker jag kanske att det finns anledning för omvärlden att ha synpunkter på Ryssland lika mycket som Ryssland kan ha synpunkter på omvärldens bemötande. Det är en kommunicerande kärl där, helt enkelt. Vad sen gäller läget idag, jag tror att läget kommer att fortsätta att vara militariserat. Det kan till och med bli så. Vi ser starka tecken på det redan nu. Den bollar jag gärna vidare till Kristina, i och för sig, som kan näringslivet bättre än jag. Men det finns starka tecken redan nu på att näringslivet också kommer att vara tvunget att välja sida. Man kan inte nödvändigtvis i framtiden ha all sin produktion av viktiga saker, datorer till exempel, eller motsvarande, i Kina. Om det nu skulle vara så att den kinesiska ledningen vill kunna fråga alla i Kina verksamma företag om en massa säkerhetskänsliga saker till exempel, då kommer den produktionen att flytta därifrån. Och vi ser redan nu att även länder som Sverige har tillsett att kinesiska 5G-operatörer inte får verka i Sverige. Det är inte helt avgjort än visserligen, men det kommer förmodligen att bli så. Och det här är inget som kineserna gillar, såklart. Det är inte heller något som det svenska näringslivet gillar, för att de är också väldigt insultade i kinesisk ekonomi. Ericsson, som ju har ett oberoende 5G-nätsystem till exempel, tillverkar många av sina komponenter i Kina hos underleverantörer där. Och skulle de bli avstängda från den kinesiska marknaden därför att Kina blir irriterat på Sverige som inte tillåter Huawei, som är ett kinesiskt företag, att bygga 5G-system här, då skulle Ericsson få problem. Och det är därför Ericsson nu har politiskt uttalat sig genom sin vd mot detta. Men då är man efter i kurvan, skulle jag säga. Vi ser redan nu en geopolitisk omvärldsförändring som bygger på att vi kommer att få några få, men dock väldigt starka, både ekonomiska och politisk-militära block i världen. Exakt hur de kommer att se ut är lite för tidigt att säga, men de kommer att röra sig om det klassiska geopolitiska spelet på den eurasiatiska landmassan, alltså Europa och Asien. Det är där de flesta människor bor, det är där de flesta naturresurser finns, det är där krig tenderar att uppstå. När något land vill vara dominant där eller överta världsherraväldet genom att bli den stora aktören på det området. Så jag tror inte att vi har anledning att vänta oss någon särskilt positiv världsutveckling de närmaste åren. Precis.
Men... Ja, jag tror ju att du gör ett litet misstag där i den analysen. För jag tror nämligen att Afrika kommer också att bli väldigt viktigt. Därför att de har en väldigt ung befolkning i Afrika och det växer väldigt mycket. Och där har vi kineserna som investerar väldigt mycket och är väldigt vänligt inställda till sina afrikanska nya vänner. Eller, ja, de är inte alltid så nya, men de har väldigt, man håller på väldigt mycket i Afrika och försöker att exportera sina system dit. Vi har ju till exempel, kineserna är ju väldigt duktiga på teknikutveckling, inte minst när det gäller övervakning, där man har då till exempel väldigt duktiga på att göra ansiktsigenkänning. Man har till exempel gjort övningar med AI där man har försökt identifiera då, lära AI att identifiera skurkar och banditer. Identifiera kriminella helt enkelt i förväg och de verkar lyckas med det till 80%. Men när det gäller ansiktsigenkänning så finns det ju ett problem då att den är ju ursprungligen utvecklad för västerlänningar, det vill säga vita människor. Och då handlar det om skuggor. Det blir lite svårt när man är mycket mörkhyad. Och därför så håller kineserna nu på att samarbeta med bland annat Zambia för att utveckla då bättre ansiktsigenkänning på svarta afrikaner. Så att de svenskar som tycker att ansiktsigenkänningen är rasistisk, de behöver inte vara oroliga så hemskt länge till. För att den kommer att inte vara rasistisk utan den kommer även att fungera på mörkhyade personer. Så att det inte bara ser ut som en svart... Alltså den tar fel på personer med mörk hud tydligen. Så jag tror att vi kommer att få se ganska mycket hända i Afrika också. Och sen har vi ju mycket som händer. Kina är ju väldigt intresserat av att upprätthålla sina goda relationer med Ryssland. Då. Men inte minst för att man är väldigt intresserad av Centralasien som ryssarna då ser som sin egen bakgård. Men där kineserna nu försöker, har kommit in ganska mycket och köper råvaror, inte minst då energiresurser och resurser och har byggt upp pipelines och så vidare. Men den stora konflikten är ju i dagsläget mellan USA och Kina. Och det är ju ett slags kallt teknikkrig, skulle man kunna säga. Och i grund och botten så tror jag att det handlar väldigt mycket om vem får lov att vara den ekonomiska stormakten. För kineserna är på väg att faktiskt ta ledarskapet där. Och det tror jag att hela västvärlden, inte bara USA, det kommer att vara någonting som vi kommer att tycka är ganska jobbigt. Och sen har vi det här då som Mike pratar om med Huawei och 5G och hur vi... Ja, Huawei finns ju inte överhuvudtaget i i telekomnäten i USA till exempel. Och de försöker ju själva att framhäva att anledningen till att Huawei inte fick lov att sälja sin utrustning nu i 5G, det var bara för att USA ringde till Sverige och sa att... Nu får ni inte lov att köpa Huawei. Och då lydde Sverige som de lydiga amerikanska lakejen som vi då är. Men och det kan man ju liksom diskutera. Samtidigt så är ju vi i väst väldigt beroende av Kina. De är ju väldigt duktiga på innovation. De har klättrat ganska snabbt på innovationsindex som till exempel WIPO och har det antalet patent som är delvis baserat på antal patent som lämnas in och att de blir duktigare och duktigare. Det finns ju en konfuciansk tradition i Kina som handlar mycket om att man ska studera och det har man satsat väldigt mycket på. De hade ju sin kulturrevolution 66-76 när skolorna i princip var stängda och det är ju en hel generation av människor som inte har kunnat studera. Men när de nu har fått sina barn så har barnen börjat studera. Det är inte bara en taxichaufför som jag har träffat på i Kina som har berättat att min son läser till dataingenjör. Och nu har jag glömt vad det uttrycket heter på kinesiska, men det fanns till och med ett uttryck som är någonting i stil med skämmas för sina obildade föräldrar. Och det är väldigt många studenter och så vidare. Och de här människorna måste ju ha någonting att göra och då passar det ju väldigt hand i handske för den kinesiska målet då till 2049 att bli en ledande högteknologisk nation. Och där man då också försöker gjuta ihop den civila och militära tekniken så att man ska kunna använda både och samtidigt. Mm. Och det är där tror jag som den stora liksom, kampen kan man säga mellan väst och Kina i dagsläget befinner sig i teknikkriget helt enkelt. Kavaj, vi har bara ett par minuter kvar. Ja. Vi ska ha en del två. Mm. Och
Jag har en fråga. Det är hur vi förhåller oss i den här rivaliteten. Sven har tidigare talat om då concert of nation, alltså den här maktbalansen man samarbetar. Eller ska man ha mer en konfrontativ inställning därför att kineserna eller kanske ryssarna har en ambition och kommer inte ändra kurs? Skulle du vilja börja, Mark? Vi får en minut var, så att vi, för du ska strax åka iväg till. Ja, precis. Jag tror inte att det här kommer att sluta speciellt väl. Vi kan se någon variant snarare kommer att bli, tror jag, av det kalla kriget där man har en tydlig uppdelning i olika block i världen med ganska lite interaktion. Den ömsesidiga beroendefaktorn som Kristina var inne på är att vi är beroende och kineserna är beroende av att sälja till oss och så där, om man tittar på väst och Kina. Den är ju en del av den här liberala regelstyrda världsordningen som Sven något fraktfullt pratade om förut. Och den har nu visat sig inte fungera i den meningen att ryssarna exempelvis när det gäller Krim använde just det tyska näringslivets beroende av Ryssland för att argumentera emot att Tyskland skulle införa några sanktioner mot Ryssland på grund av den illegala ockupationen av Krim då. Så att då använder man den här tänkta då fredsskapande ömsesidiga beroendet i ekonomisk mening som ett direkt utrikespolitiskt verktyg mot Tyskland och mot Tysklands då relation till andra länder i väst. Det här kan naturligtvis hända även vad gäller Kina, och det är därför jag tror som sagt att vi kommer att se en allt ökande grad av decoupling som man pratar om i amerikansk debatt. Det vill säga att USA och Kina separerar sina ekonomiska system. Så var det under det kalla kriget också. Då hade man väldigt lite interaktion, nästan ingen alls mellan Ryssland och USA eller Sovjet och USA. Man sålde vete till Ryssland när Sovjet inte hade någon mat och så där, men det var också ungefär allt. Vad gäller Afrika då håller jag med om att det finns många faktorer som är positiva för Afrika. Ung befolkning, en hel del naturresurser och sånt. Mike, du får komma tillbaka. Ja, det ska jag. Men som sagt, det är inte heller nytt. Det på konkurrens även under det kalla kriget där, mellan Sovjetunionen. Kristin, kort. Kristina, ja. Där kan man ju säga att Kina har ju också, precis som du talar om Ryssland och energi, till Tyskland. Där har ju kineserna tysk bilindustri. Är väldigt stor i Kina. Mm. Och det gör ju att tyskarna idag försöker hålla ganska låg profil i Kina-frågor, fastän de har tidigare varit mer liksom, självsäkra eller aggressiva. Eller liksom så. Jag tror, precis som Mike, att det kommer att bli mer och mer konfrontation. Jag tror också att vi i väst måste förstå att det handlar inte bara om att vi kopplar loss från Kina, utan att Kina faktiskt kopplar loss från oss. Därför att kineserna verkar se det som att ja, de vill inte ha, USA vill inte att Kina ska få lov att bli starkt. Och då är det kanske så att det är bättre att vi kopplar ifrån. Och vi inför så pass mycket nya regler och övervakning av västerländska företag att det blir jobbigt för dem att vara där. Idag är det till exempel nu på grund av coronan, så är det alltså, för att kunna komma in i Kina så måste du vara vaccinerad med kinesisk vaccin helst. Och du måste dessutom sitta 3 veckor på ett hotell i karantän. 3 veckor. Och man får tydligen bara flyga från Sverige till exempel, så kan du bara flyga in till Peking, för att du kan bara flyga direktflyg från det landet som du då kommer ifrån. Så du kan inte flyga via Tyskland ifall du är svensk, utan du måste flyga till Peking. Och då kanske Kina kommer söka nya marknader som Afrika, Sydamerika. Kina söker redan nya marknader. Centrala. Det blir deras primära marknader, och så får vi ut i all. Vi är ju inte riktigt, hur mycket är vi i Sverige eller västvärlden, hur mycket är vi inne och sonderar de afrikanska marknaderna egentligen? Vi tenderar ju att se lite grann på Afrika och Latinamerika, men framförallt Afrika. Det är där de där vildingarna bor, som vi hedningarna som vi ska missionera och göra till civiliserade medborgare. Precis som den gamla damen gjorde med Babar, när hon klädde på honom en kostym och han gick med käpp tillsammans med henne. Lite grann så, men det finns en annan. Ja. Sven, du får slutordet. Du är ju en diplomat och förespråkar mer samarbete. Vad har du för prognos för den närmsta framtiden? Tror du på att det blir mer mot en maktbalans eller som de andra, att vi faktiskt oundvikligen kommer gå mot en stark? Ja, snarare mer en maktbalans och multipolaritet. Alltså, jag ser inte Kina som en traditionell imperiemakt. Jag är ganska lugn beträffande Kina. Alltså, kineserna är intresserade av Kina
De vill naturligtvis ha respekt, som Kristina sa. De kräver det av alla. De vill ha ekonomiskt inflytande, vill tjäna pengar och sånt. Men det här talet om att det blir tredje världskrig mellan USA och Kina, det tror jag inte alls på. Jag tycker det är en viss hysteri i Amerika beträffande Kina, just för att man ser de här kinesiska framstegen. Vad beträffar Ryssland så är de nu en world apart, och de kommer att förbli det, men de är så att säga inne i sin värld, och jag ser dem inte som expansiva eller hotande eller så. Man kan kritisera deras inrikespolitik, ja visst, men det kommer att ske förändringar där och så vidare. Utan den intressanta frågan, framtidsfrågan, det är faktiskt USA. De har ju ett antal utmaningar. Dels är det de här militärutgifterna som är oerhört stora och en stor fråga för budgeten. Det andra är hela betalningsbalansen och så vidare. Man lånar, lånar, lånar. Och vad händer med dollarn? Så jag tror att på sikt så kommer vi få förändringar i, eller se nödvändiga förändringar i den amerikanska politiken gentemot omvärlden på grund av de här fundamentala faktorerna, ekonomiska och teknologiska. Och därför tror jag snarare att det går mot någon slags maktbalans, anpassning, multipolaritet och inte till militär konfrontation. Mm. Tack så mycket, Sven. Tack, Mike, och tack, Kristin, att ni har varit här. Kristina. Och vi fortsätter det här samtalet nästa vecka, då Kristina och Sven kommer vara här och fortsätta samtala om just den här spänningen. Mike, du kan tyvärr inte vara med oss i det samtalet, men tack för att du har kommit. Tack så mycket. Och du som tittare är välkommen tillbaks nästa vecka i del 2, när vi samtalar om den geopolitiska spänningen mellan dessa tre stora nationer. Välkommen tillbaka.